Så i schemat står att den här heter objekt och kort om hantering av fel, så då står det som rubrik på den här presentationen också. Jag tänkte du kan du bläddra hem nästa bild där, men det kan du ju inte. Så mycket kontroll har jag tyvärr. Utan det jag ska försöka börja med här först och främst då, beskriva egentligen vad ett objekt är. Och varför objekt kan så mycket som de egentligen kan från första början. Utan att vi har gett dem någonting egentligen. Så vi kastar oss ut på den djupa delen av bassängen här och, liksom, och tittar på hur skapar man ett objekt då? Mm. Ja, det gör man med hjälp av att skriva två stycken klammerparenteser som vi ser här. Så const Lovelace tilldelas två klammerparenteser. Och om ni kommer ihåg hur man bara svårt för att skapa en array ifrån tidigare föreläsningar, så använder man två hakparenteser. Precis samma grej här, för att vi använder klammerparenteser. Mm. Och vi får inte en array då, utan vi får ett objekt. Och det som är i det här fallet då, så kallar man det här ett tomt objekt, för det innehåller ju ingenting. Eller gör det? Eller inte, det får vi väl se då. Mm. Eftersom så som det står här nu då, så är det ett objekt som man skapar även när det är tomt. Det står inte där helt ensamt, för i bakgrunden lite så finns det nämligen någonting som kallas då objekt. Och det är liksom grundobjektet för alla objekt egentligen. Mm. Sanning med lite modifikation faktiskt. Men för alla objekt som finns i JavaScript. Kan det jämföras lite med array? Om jag skapar mig en tom array, så ser det förvisso nästan likadant ut. Den är tom. Men vi har också upptäckt att det finns lite egenskaper, till exempel length. Ja. Och lite så här, att jag kan ta reda på hur lång den där är. Även fast och vi pratar lite om push och pull och lite sådana här grejer också. Det är exakt samma sak där. Mm. Då finns det ju inte objekt i bakgrunden direkt då, utan då finns det array istället. Mm. Och det är ungefär samma sak där, ja. Så vad vi egentligen introducerar nu är då en ytterligare datatyp. Ja. Alltså vi har tittat på tal, vi har tittat på strängar, vi har tittat på booleans. Mm. Array kanske ingen datatyp i sig, men vi kan se det som en samling av datatyp. Ja. Ja. Och här har vi ytterligare ett sätt nu att då paketera. Mm. För det är det, det är det som vi använder här. Och vi använder för att paketera data, och det som vi kommer se här om några bilder här också, att vi kan även paketera in funktioner in i objekt. Och då kallar vi det inte funktioner längre, utan då kallar vi det metoder. Men det kommer vi till. Mm. Men det är alltså både data och kod som vi kan paketera i objekt. Mm. Så på något sätt när vi skapar ett objekt med ett tomt sådant, så i bakgrunden så har vi alltid objekt, och objekt har massa funktionalitet som kan komma till användning vid olika tillfällen. Mm. Kanske du kommer till det här då, men om man kommer från andra språk, då kanske man kan skapa tomma objekt med new objekt istället. Ja, det kan man göra här också. Mm. Men vi kan inte visa alla sätt man kan göra allting på i JavaScript. För som sagt så finns det en sån här bok som är så här tjock som beskriver JavaScript. Så finns det en annan bok som plockar upp de bra bitarna. Vi håller oss till de bra bitarna. Ja. Men det är fullt möjligt att istället för att skriva två klammerparenteser här, så kan man skriva new objekt. Mm. Och om vi nu ska titta på hur det ser ut från första början i JavaScript, så var det enda sättet att skapa nya objekt på. Det här sättet att skriva, jag kommer inte ihåg när det kom, men det fanns inte mer från början. Men det är ett fantastiskt mycket enklare sätt att göra det på. Ja, det är det. Det här kallas då en objektlitteral, när man skriver och skapar ett objekt med hjälp av klammerparenteser. Mm. Så de här klammerparenteserna, alltså, de har många betydelser, och det beror på sammanhanget där de står i, hur saker och ting betraktas. För jag menar, skriver man efter likhetstecknet här då, function till exempel, har vi helt plötsligt en funktion. Mm. Men det ska vi inte ha, utan vi ska ha ett objekt. Sen att en funktion är ett objekt, det är ju en annan historia också. Som sagt så står ju inte ett objekt ensamt då, och vi har ju en hel del text här, och sen så har vi en liten figurbild här ovanför mig. Och den här figuren och bilden ovanför mig, det får symbolisera den här lilla pilen mellan Lovelace och objekt i den här bilden. Så Lovelace här, som referensen till det här objektet kallas då. Där finns det inuti det här objektet då, så finns det en egenskap
en intern egenskap kan vi kalla den där då, som man använder för att referera till det här objektet som ligger i bakgrunden då, som heter då objekt helt enkelt. Och objekten innehåller en massa olika saker. Det vi ser här nu då, det är den raddan, får jag väl säga då, med metoder, eftersom de finns i ett objekt nu då. Metoder som finns då i, som objekt då tillhandahåller, så constructor has own property, is property of och så vidare. Ända ner till watch, value of to string, och de som man använder väldigt ofta av de här faktiskt, det är just to string. Mm. Och i viss utsträckning även value of. Men alla de där funktionerna som vi ser här, eller metoderna, de kan vi alltså använda via Lovelace här då. För allting det som vårt tomma objekt som vi skapar här nu då, allt som objekt erhåller eller erbjuder här nu, det kan vi utnyttja också i vårt egna tomma objekt, för det är ju inte tomt egentligen. Nej. Ja, så att jag förstår det här då. Jag skapar den här Lovelace, och i och med att jag sätter klammer på parenteserna så skapas ett objekt, Lovelace. Ja. Ja. Och det objektet är i praktiken helt tomt, så ja, när som på den här lilla egenskapen proto, som vi egentligen aldrig använder, men den bara finns där. Ja. Och via den så kommer jag åt det här. Men jag behöver inte tänka på det. Nej. Jag behöver inte bry mig om det, utan det sköter JavaScript-motorn. Ja, men det som vi ser här illustrerat, så att säga, det är liksom vad är det för någonting som händer under huven. Mm. Och genom att få lite inblick i vad det är som händer under huven, så blir det förhoppningsvis enklare att förstå olika koncept som vi kommer till här. Så jag menar, när man då skapar ett objekt här, så som vi gör här, med const Lovelace här. Och det är ett tomt objekt, så kan jag ju då via den här referensen som Lovelace faktiskt är till objektet då anropa då toString. Men nu finns det ju inte någon toString här i Lovelace, utan då går den först in och så tittar den. Aha, finns det någonting som heter toString här i Lovelace? Nej, då gör den inte. Då tar den reda på via prototypen och så går den igenom den här och så hittar den. Aha, här hittar vi ju en toString. Och så kör den koden som finns där för den metoden. Och så som objekt har implementerat nu metoden toString, det enda som den gör då, det är att den skriver ut det som står här, nämligen objekt, objekt och ingenting annat. Mm. Så jag menar, det går ju jättebra att alltså anropa value of watch to string to local string, och, eller vad det nu är för någonting man vill anropa för Lovelace-objektet, om vi lite slentrianmässigt bara kallar det på det sättet. Anropar jag däremot någon metod som inte finns här, som till exempel unknown method, då går de först in och tittar i Lovelace-objektet. Aha, finns det någon metod som heter unknown method? Nej, det gör det inte. Då går den vidare upp i objekt och letar reda på det här, och sen så kan den ju inte komma vidare någonstans eftersom objekt i sin tur inte har någon prototyp. Och då blir det ett fel. Och hur vi tar hand om sådana här typer av fel, det kommer vi till i slutet av föreläsningen, just om vi ska prata lite om hur man fångar undantag och sådana här saker. Mm. Men då blir det i alla fall ett fel hur som helst. Så bara för att repetera det här då, om jag testar det här lite, så jag har vår main-funktion, jag bara skriver vår kod i main-funktionen här nu då. Men jag skapar den här Lovelace som ett tomt objekt, yep, och sen så testar jag och loggar det där. Mm. Och ja, då ser vi ju, det är ju tomt. Yep. Helt tomt objekt, det är det som kommer ut. Men jag kan väl också testa och debugga, så jag går över till debug-terminalen, sätter en brytpunkt och så kör vi en npm start. Och då ser jag ju här uppe att jag har mitt objekt mycket riktigt tomt. Mm. Och där hittar vi också den här prototyp-egenskapen. Yep. Som pekar i sin tur på ett objekt, ser vi där. Och öppnar jag det objektet, ja, då hittar vi alla de här egenskaperna du sa här som används. Då. Så att det går att hitta de här via debuggen också, den vägen. Yep. Mm. Och sen är det ju så här, och du kan nästan vara kvar där. I och med att du har satt Lovelace till det här objektet här nu, det här tomma objektet, och det här fungerar precis så som när vi diskuterade det här med referenser och arrayer då, fungerar precis på samma sätt med referenser och objekt nu då, nämligen att du kan ju skapa en helt ny variabel här som du sätter att referera till samma sak som Lovelace, så de blir alltså kopplade då till samma objekt.
vi pratar om lite hundar och koppel och sådana grejer, och det är tillämpbart även i det här sammanhanget nu då. Och ett ord som jag har slängt åt lite med här nu då, det är ju egenskapen. Men vad är då en egenskap då egentligen? En egenskap är helt enkelt någonting som finns inuti objektet egentligen. Och jag menar, det kan vara lite av olika typer. Mm. Men det är alltid som så att en egenskap består av det som man brukar kalla då key value pair eller nyckelvärdepar. Där själva nyckeln, det är själva namnet på egenskapen i sig. Och den där nyckeln använder man sen för att kunna koppla det då, egenskapen, till ett specifikt värde. Mm. Och det här värdet, det kan vara vilket annat primitivt värde, det vill säga string, number, boolean, symbol, whatever, av de här som redan har nämnt sina tidigare, men även metoder eller andra referenser till objekt också. Mm. Då. Men den här inbyggda då, den som är den här interna, ska du kalla den då, underscore, underscore, proto, underscore, underscore. Det är den som används för att referera då till ett prototypobjekt i sig. Och det kan man säga, det finns ju fler faktiskt sådana här interna egenskaper. Varför jag kommer inte på något i huvudet nu. Och interna egenskaper, interna metoder, och de brukar inledas med underscore, underscore, avslutas med underscore, underscore. Rör inte dem. Anropa dem aldrig, sätta inte dem till några nya värden eller någonting sånt. Precis, jag skulle bara testa en grej här. Det blev jag nyfiken. Ja, det fattar ju jag. Mm. Ska jag bara visa det? Jag vet inte om det är honom. Nej, men vad jag tänkte är att man skulle ju då kunna, aha, vi fick reda på att det fanns en toString på det här prototypobjektet. Yep. Då kan man ju lätt föranleds och tro att, då att man ska skriva så här, lovelace.proto får komma åt den här och sen komma åt toString. Men precis som du sa, rör inte de där. Vi behöver inte bry oss om de där, för det där är samma sak som om jag hade gjort så där istället. Då tar JavaScript hand om det här och tar reda på för vilket objekt är det som jag ska köra den här metoden som heter toString. Ja. Var någonstans finns den? Ja. Så ni behöver inte bry er om den där. Jaha, nej, det är väl inte mycket mer att prata om just den, tror jag. Men alltså, det är ju jättekul med tomma objekt. Men det är ännu roligare när vi börjar stoppa in data, som du inledningsvis sa här. Vi använder det här för att paketera data då. Och då ligger det väl nära till hand att vi tittar liksom kanske på en person eller någonting sånt, liksom, som där vi ska hantera namnet då i form av ett förnamn och ett efternamn. Varför kan jag inte, alltså, om vi ska ha förnamn och efternamn, jag kan väl lägga dem i en array och sen så vet jag då att första indexet är förnamnet och andra indexet är efternamnet, och så har jag paketerat dem. Mm. Och då får du en hård spark på smalbilden om du gör så, om du ska slippa det den här gången. Ja. Nej, för så ska man definitivt inte använda en array, utan då ska vi istället använda oss av ett objekt och ett objekts egenskaper, bara för att det ska bli klart och tydligt vad det är för någonting som är förnamn och efternamn. Mm. För jag menar, väljer vi då att liksom uppfinna ett eget protokoll så att säga, som talar om att det första elementet är alltid efternamnet och det andra elementet är alltid förnamnet, så kommer det där förr eller senare vara någon som blandar ihop det där och så blir allting kajko. Mm. Visst, det kan väl hända såklart när vi kör med egenskaper som vi namnger då first name och last name, att man kanske råkar blanda ihop, men ett first name är ett first name, ett first name och ett last name är alltid ett last name. Så nej, vi ska inte hålla på med arrayer för att lagra den här typen av information som hör hemma i ett objekt. Sen kan jag väl säga det också, att det finns nya typer av objekt faktiskt som man kan använda sig av istället för de här. Men det tar vi vid ett annat tillfälle. Ja, alltså de här objekten är ju ingenting som kommer att försvinna på något sätt. Det här är så centralt, och vi kommer att prata om något som heter JSON så småningom, och då knyter det väldigt väl an till det här. Så det här är måste-kunskap nu som vi kommer in på här. Det kan vi nog fastslå. Ja, hur gör vi då? Ja, vi kan väl bara skriva referensen till vårt objekt, och referensen till objektet är ju kopplet så att säga. Va? Och sen vilken egenskap det är. Mm. Ja, och det här är ju JavaScript så snällt. Jag kan ju som kommer från starkt typade språk tycker det här är fruktansvärt. Nästan. I alla fall, jag kan bara skriva egenskapens namn och sen så tilldela den ett värde. Jag måste ha flera skärmar. Ja, när jag sitter här. Så.
Jaha, ja, men jag testar. Jag tar min min Lovelace och så skriver jag då, vad sa vi, first name. Ja. Och last name. Så. Ja. Så har jag ju en utskrift här nere, nu kan vi väl ta bort den där to string då. Ja, det kanske hade funkat ändå just det. Ja, det hade det inte. Nej. Då ser vi här, jaha, där har vi ju det här objektet. Nästan ser ni i alla fall, men jo. Ja. Precis som när, alltså när man bara skriver ut och skickar med till konsol och skickar med referensen till objektet så fungerar på samma sätt kan vi säga, som när vi jobbar med en array. Det vill säga att den skriver ut objektet med dess egenskaper då. Mm. Och då ser vi de här klammerparenteserna, first name och last name. Men jag skulle också kunna välja ut att det är bara first name i det här fallet. Men du kan ju göra så här, Johan. Du kan väl ta och låta den behålla Lovelace där nere bara på konsolloggen där. Sen så kan du väl ta och ändra first name till någonting annat. Och, nej, inte där. Låt Johan stå på. Sådär. För såklart beter sig egenskaper precis på samma sätt som vilken variabel som helst. Alltså, vi kan alltid ge den ett nytt värde. Men skulle det vara nu så här att vi i hastigheten råkar stå fel till first name. Mm. Vad händer då? Det är inte helt ovanligt att man liksom råkar knacka någonting fel. Nu kan jag inte... Ja, då får du väl se till att göra ditt terminalfönster lite. Vi kan göra så kanske. Så. Men JavaScript säger ju inte från på något sätt, utan allting så som du skriver egentligen till vänster om tilldelningstecknet kommer betraktas som en egenskap. Finns den till egenskapen så skapas den och så ges den det här värdet. Finns egenskapen så skriver den över värdet då. Men i det här fallet, om man råkar skriva fel, då blir det tokigt där va? Skriver man rätt däremot. Och det är ju samma sak, det där är också fel, även om det är samma, tycker man. Men då är det ju det här med att... Och det är det här som jag menar då, liksom, när man kommer från ett starkt typ av språk, då säger den till. Alltså, hade jag försökt göra det här till exempel i C-sharp eller Java, det hade inte gått att göra. Nej. Men i JavaScript så går allting bra, även om det är bra eller dåligt. Mm. Så det gäller att skriva saker och ting konsekvent. Mm. Och då ska vi se, vi fick en fråga där. Egenskaper och metoder refererar bara till prototypens och inte ärver dem. Det här, nu om vi kan gå tillbaka till din bild kanske. Nu bakom dig där så ser man ju lite hur det här ligger till nu. Om du flyttar den lite bortåt så ser man där va. Ja, nu flyttar du den lite långt tycker jag. Där är du mitt emellan, perfekt. Då ser vi det här objektet vi har skapat, det har vi ju här va. Och här ser vi nu att vi har lagt till egenskapen first name och vi har lagt till egenskapen last name. Mm. Så de egenskaperna ligger på vårt objekt. Yep. Men de andra egenskaperna, de ligger fortfarande kvar där uppe på prototypobjektet. Yep. Det här kan man nyttja till någonting som heter prototypbaserat arv, men där är vi inte riktigt ännu. Jag kan säga, jo vi är där, men vi talar inte om det. Nej, nu talade jag om det. Ja. Så jag tycker det här är en bra bild att ha framför sig. För när man kommer in på lite mer avancerade saker så kan det faktiskt vara som så att det finns egenskaper vi kanske väljer att lägga på det här översta objektet, prototypobjektet. Men som i vissa fall kopieras ner till det här objektet. Och då är det jättebra att ha den här mentala bilden framför sig att det här är två olika och hur de förhåller sig till varandra. För det är, alltså på det viset som vi presenterar nu, det är så det fungerar under huven på JavaScript. Sen kan vi lägga lager ovanpå det här, men då kommer vi in på någonting som kallas class syntax och det ska vi inte prata om idag. Ja. Och vi fick också fråga här, varför har vi sagt const på Lovelace? Och det handlar ju lite om det här med kopplet, att jag vill behålla kopplet på min hund. Jag vill inte ta mitt koppel och sätta det på en annan hund. Nej. I det här fallet ett nytt objekt. Utan har vi skapat objektet så vill vi att det här objektet, vi kan fylla på det som ni ser. Vi kan lägga till egenskaper, ta bort egenskaper. Men vi kan inte få Lovelace att referera till något annat. Det är själva referensen i sig som blir konstant, inte det som den refererar till. Precis. Då måste vi använda någonting som heter object freeze. Men det är en helt annan historia. Ja. Så den ska vi inte ramla in på. Nej.
Ja, det kan vi väl säga. Vi har inte sagt någonting om det. Det är egentligen det som är lite, jag har skrivit i grått här. Alltså, det är ju tillåtet förutom att använda det som kallas då punktnotationen. Att man använder hakparenteser. Men jag tycker inte att man ska göra det. För det blir mycket, mycket tydligare att använda punktnotationen. Mm. Och sen, så nu är det ju så också, som tur är, att vår kodstandard i kursen som vi har hindrar detta. Mm. Det blir nämligen fel. Det som du, om man hårdkodar då in nyckelns värde då, och nyckelns värde ska man alltid ange som en sträng då, som vi ser här i exemplet står det Lovelace, och sen som en sträng first name. Det är ett annat sätt att komma ihåg egenskapen. Ska du visa det där också? Ja, du vet vad jag är ute efter kanske. Nu blir det ju väldigt akademiskt. Vi tar bort den där Ellen. Ja, och då är det att jag tillåts inte i det här fallet att göra på det här sättet. Enligt kodstandarden. Ja, som du lägger musmarkören ovanför. First name is better written in dot, dot notation. Okej, okay, fine, bra. Men det är ingenting som hindrar det här från att fungera, va? Nej. Men språkligt så är det, och syntaxmässigt så är det helt korrekt att göra på det här sättet. Men, och det här är väl för att visa vad man kan uppnå med det här då, det är att här har jag då en variabel som har en sträng som innehåller strängen first name. Då kan jag ju byta ut den här till egenskap, och det kanske den tillåter då istället. Det gör den definitivt. Ja, för nu får vi en form av dynamisk tilldelning här då. Ja. Vi kommer till exempel. Nu är vi inne på lite mer. Ja, vi kommer till exempel när det här är faktiskt användbart. Ja. Så antingen punktnotation eller hakparentesnotation med reservation att man inte får hårdkoda i nyckeln, utan måste man använda någon variabel eller någonting sånt där, eller symbol av något slag för själva namnet på egenskapen. Sen såklart så är det väldigt ofta att man vill skapa objekt och sen så vet man vad objektet ska ha för några egenskaper, dataegenskaper som man ibland kan kalla det här nu då. Redan när objektet skapas, så då kan vi såklart göra två flugor på smällen, nämligen att vi tar och initierar våra egenskaper i samband med att vi skapar objektet, och då får man ta och skriva det precis som det är gjort här nere i det nedre exemplet, first name och last name här då. Och då skriver man first name och sen inte tilldelningstecken, det här är lite annorlunda, där får man använda ett kolon då, och sen det värde som man vill att egenskapen som ska ha, i det här fallet strängen ADA, och sen när vi ska skriva nästa egenskap då, så är det ett komma man skriver. Och sen då får man ju då på samma sätt och last name. Och kommer jag inte riktigt ihåg, har man alltid kunnat skriva så här? Eller var man, Så länge man har kunnat skapa objekt. Ja, för det går bra att skriva strängar där också som innehåller mellanslag och allt möjligt sånt här. Ja, och då är vi inne på JSON egentligen, och den syntaxen. Men så här är det väl om man ska följa JavaScript som standard. Mm. Kan man blanda number och string i ett objekt? Ja, det är precis just precis. Det som vi använder oss egentligen objekt. Alltså i en array så har vi då ska man bara samla på sig data av samma typ. När det gäller objekt däremot, det är själva grejen med det. Det är att det behöver inte nödvändigtvis vara samma typ, utan här kan det vara number och referenser till andra objekt och strings, booleans och whatever. Och kanske om vi bara ska måla upp en bild då, för det kan bara, jag går på något tråkigt exempel, jag kör ett Facebook-flöde då, bara för att liksom, ni har ett Facebook-flöde framför er. Och om man skulle börja resonera i termer av vad vi har för typer här nu då, så ett flöde så här där, som innehåller massvis med olika poster, då är ju själva flödet, det är ju en array. En array av kanske 100 stycken sådana här Facebook-poster. Men då varje post så att säga, det kanske är ett objekt då istället som har en titel och har en body, och bodyn i sin tur kanske innehåller antingen ett fotografi eller det innehåller text eller vad det kan tänkas vara. Så att om man vill ha någon mental bild så kan ni tänka på det. Alltså när vi har många av samma array och när vi har ett mer någonting som innehåller flera olika datatyper så här, som ska grupperas ihop i någon sorts logisk gruppering, så är det objekt som gäller. Mm.
okej, då har vi tittat lite på hur man kan sätta ett objekts egenskap. Såklart är det ju rätt så värdelöst om man kan sätta ett objekts egenskap om vi inte kan få reda på värdet som en egenskap har. Så jag menar, då, när vi sätter ett objekts egenskap så pratar vi om det i termer just av att sätta set. När vi hämtar objekts egenskap så pratar man ofta om det i form av get. Så hämta ett objekts egenskaper då. Och självklart här, som tur är, så är det samma notation som när vi sätter ett objekts egenskap, så punktnotation som gäller. Så har vi väl skapat ett objekt så kan vi alltid genom att skriva referensen och sen så en punkt och sen så namnet på egenskapen komma åt det värdet som den egenskapen har helt enkelt. Och jag menar, här är det återigen tillåtet att använda sig av hakparentesen, men vår kodstandard i kursen tillåter det inte. Sen är det en liten egenhet det här med Java. Det är ett oerhört förlåtande språk på JavaScript. Gott och ont. Ja, JavaScript. Det är ett oerhört förlåtande språk både på gott och ont. Så jag menar, vad händer då om jag efterfrågar en egenskap som inte finns? Då säger den ingenting annat än undefined. Mm. Och undefined är nästan standardsvaret. Ja. Om vi frågar om någonting som inte finns i JavaScript så är undefined svaret på det mesta. Ja, så är det. Ja, men det är inte så mycket att orda om här. Så. Nej, jag tycker inte det. Jag bara la till det i mitt exempel. Så skrev jag om det så att jag gör det på det här sättet med att jag initierar de här variablerna direkt. Och så lade jag också bara till för att visa birth year till exempel. Yep. Perfekt att ha kanske som ett number då. Men det är ingenting heller, och det ska man komma ihåg, det är ingenting som hindrar oss att kombinera de här två. Jag kan alltså välja att initiera det på något sätt och sen så lägga till birth year på det här mer standard, eller det här sättet. Börjar stava fel också, men ja. Om jag vill. Bara man är konsekvent så gör det ju ingenting. Nej. Men alltså, och jag kan säga, det är det här som du visar det här tycker jag, det är väl det som jag upplever som den stora styrkan just med JavaScript, nämligen att jag kan få ett objekt till, men sen så kan jag lägga till nya egenskaper till det där. Och det behöver ju inte vara data som i det här fallet, det kan till och med vara andra funktioner eller metoder som det blir då. Så det är en cool sak tycker och det här jag är ju med JavaScript. Det här är ju också någonting som i mångt och mycket har färgat av sig på andra områden. Om vi tittar på till exempel, ni kommer att prata om databasen, tittar vi på NoSQL-databasen så till viss del så jobbar de också på det här mer agila sättet, att man lägger till och tar bort saker utan att behöva specificera det på förhand som man kanske då gör i Java i högre utsträckning då. Kanske vän av ordning här nu då liksom sitter och funderar på, har de pratat om hur man lägger till egenskaper och hur man sätter egenskaper och hämtar egenskaper? Om jag nu vill ta bort en egenskap, det har jag faktiskt ingen bild på. Nej. Men då får man använda reservera ordet delete här för mig, va? Mm. Och då borde det vara så här, lovelace.birthyear. Om vi gör så, va? Eller gjorde jag fel? Nej, det är så där. Då köper jag det. Ja, jag tänkte nog göra så. Och så tänkte jag göra så. Så. Ja. Jag skriver ut det här två gånger. Så ena gången så borde det bli tre egenskaper, nästa gång så borde det bli två. Ja. Ja. Det här är ju det korrekta sättet att ta bort en sån här. Det mindre korrekta är ju kanske att göra någonting sånt här då. Ja, då finns egenskapen kvar och har värdet just undefined. Ja. Precis. Ja, så nyckelordet är lite. Det är inte så himla ofta man behöver använda det, men det händer väl kanske någon gång. Ja. Det är bra mycket vanligare att lägga till saker i ett objekt än ta bort det. Så, vi har ju pratat lite om att lägga till data och hantera data då, alltså en dataegenskap så att säga. Nu kallas ju allting egenskaper. Jag menar en egenskap vars värde är en funktion. Det är det vi ska prata om nu, för det kallas en metod då. Och det här kan man faktiskt skriva på flera olika sätt, och det här sättet att göra det på, det är väl det senaste sättet så att säga. Och det senaste sättet kommer jag inte riktigt ihåg när det dök upp här. Det var efter 2010 någon gång i alla fall. Mm. Ja. Jag kommer inte ihåg om det var 2015. Ah, spelar roll i alla fall. Ah, vi har ju first name och last name som jag tittat på tidigare, så står det ett komma och sen så helt enkelt det som jag skriver därefter.
Det är namnet på funktionen, sen så dess parameterlista och sen så funktionens kropp inom klammerparenteser. Mm. Jag behöver inte nämna function någonstans. Nej. Utan det blir det när jag skriver det på det här viset som blir den funktionen. Kan inte jag få jobba med det? Ja, gärna. tänker jag, för då kan vi ju liksom gå igenom lite olika sätt att göra det här på. Jag börjar med att jag tar bort den där egenskapen. Jag tar bort det här, vi höll på med det lite här. Nu är det lite röda sträckor. Men jag har skapat mig ett objekt på det där sättet. Du sa att en egenskap som refererar till en funktion kallas då en metod. Ja. Så att det handlar om att göra en egenskap som refererar till en funktion. Ja. Och då kanske det första man tänker på är att jag gör en egenskap, jag döper den till... Nu vet jag inte vad det stod. Say hello eller någonting. Nej, ses. Ses. Så. Och sen låter jag den referera till en funktion som console loggar. Hej, jag heter. Och nu kommer vi in på lite saker här. Du kommer väl att förklara det här så småningom, tänker jag. Ja, eller du. Eller jag. This first name, och sen så nöjer jag mig faktiskt där, så. Bortse från this där. Vi bara fokuserar på first name. Eller kanske till och med, vi kan göra sådär. Ja. Vad tror du, djupsök? Gör nu inte så här. Nej, precis. men det här kanske, då slipper vi det här this så länge. Det här kanske känns mer naturligt att när jag anropar den här funktionen så skriver den ut sitt förnamn då. Så nu har vi skapat en metod som heter ses. Och jag misstänker att om jag skriver så här, Lovelace punkt här, då... Där nere har vi ju den. Då ser vi där nere att det finns då. Nej, men det är inte den. Det står ABC framför. Det är bara en sträng du har skrivit tidigare. Aha, okay. Den är inte kopplad till objektet som en egenskap. Nej, jag blev förvånad att den inte dök upp som en... Vad beror det på? Den var inte så snabb på det. Hej, okej. Men jag vet att jag har skapat mig en metod som heter ses. Sådär. Så jag hoppas att det här fungerar. Så jag testar den där. Nej, då hade jag gjort något fel här. Jag har stavat fel till function. Och ni sitter där och bara, du stavar fel. Så är det ingen som säger något. Johan gjorde fel och det var jättebra. Och latet kom på fel. Där, då fick vi till och med lite annan färg på saker och ting här. Och jag misstänker att... Nej, har jag gjort fel igen nu då? Nej, tror jag inte. Nej. Hej, jag heter Ada, skriver den ut här. Och en undefined också. Kan du inte högerklicka i dokumentet? Och vad som helst. Format dokument. Så blev jag med det röda. Jag slipper med all det där röda, det stör. Ja. Det verkar ju fungera, förutom att han skrev ut undefined en gång där. Och det är väl för att den här funktionen... Ja, just det. Jag är fel. Jag skriver ju ut nu vad den här funktionen returnerar. Och i det här fallet så låter jag ju funktionen skriva ut det där. Fast om vi nu ska gå tillbaks till funktionen så kanske det är bättre att vi... Det borde stå return där. Returnera en sträng ifrån den här funktionen och låter konsolen utanför skriva ut det här istället. Separation of concerns. Och då får jag bara, hej, jag heter Ada. Mm. Det här fungerar ju alldeles utmärkt. Ja. Det här är ett sätt att göra det på. Ska vi börja med att få bort den där så att vi slipper sitta och irritera oss på den kanske? Ja, jag vet inte vilken som är bäst ordning. Kör på du. Ja, men jag kör på den här. Ja. Alltså, problemet är ju nu att om jag gör så här, att jag döper om Lovelace här till någonting annat. Eller jag skapar ny referens. Vi kan ju testa det. Nej, det blir ingen bra. Nej, vi får se vilket barn du målar. Jag målar in mig i törn hur jag gör i det fallet. Så jag ska inte säga så. Men att vi har ju döpt en variabel till Lovelace. Eller? Mm. Och det är vårt objekt har vi döpt till Lovelace i det här fallet. I många fall så kommer vi att behöva jobba med väldigt många objekt. Och att då referera den här specifika variabeln Lovelace inuti en egen funktion. Det ställer till det en del. Mm. Och då finns det ett smart sätt att göra det här på. Det är just att använda nyckelordet this.
Vad this gör är att tala om vilket objekt är det. Jag tror du har ett fint ord för det här. Alltså jag kan väl säga, ja, vi ska titta på det sen. Ja, okay. Då kan vi bara säga hur jag oerhört slarvigt brukar säga det. Men det brukar fastna då. This refererar till det objektet som kör koden. Ja. Det är helt tokigt alltså rent... Nej, det var därför jag drog på. Men skit, vi bryr oss inte om det. Jag säger någonting som hjälper att komma ihåg det här. Ja. Det är this refererar till objektet som kör koden. Vilket objekt är det som kör koden? Jo, det är objektet som Lovelace refererar till. Ja, för när vi anropar den här funktionen ses, då är det Lovelace som kör koden. Ja. Och då refererar this till Lovelace och då slipper vi hårdkoda det här helt enkelt. Så resultatet på det här blir precis samma sak, att den skriver ut hej, jag heter Ada här. Men vi har fått en mer generell metod här nu som vi kan kombinera. Det spelar ingen roll om vad objektet heter, om det heter Lovelace eller om det heter någonting annat. Ja, det här är ju ett sätt att göra det på. Ja. Men om jag nu vill stoppa in den här funktionen som vi har här nu då. Inuti så att säga, där vi skapar och initierar vårt objekt då. Det första jag skulle tänka mig då, det är ju att vi gör på samma sätt som vi gjorde med de andra variablerna. Att vi alltså kopierar det här helt enkelt som vi hade där och stoppar in det på det där sättet. Ta bort den där. Så. Oops. Nu får vi liksom ett objekt som innehåller både data och den koden så att säga som har med objektet att göra. Så har vi paketerat ihop allting snyggt och prydligt. Mm. Fungerar fortfarande. Ja, och det här är ju ett sätt att skriva det på. Ja. Och då sa du att det fanns ett nytt sätt som jag inte har lärt mig ännu. Jag måste tjuvkika. Okej. Då handlar det helt enkelt om att vi tar bort det där. Och bara skriver funktionens namn, parenteserna för parameterlistan och sen är kroppen på funktionen. Mm. Och det blir fortfarande. Det här är rätt nytt va? Eller nej, är det bara att jag har missat det helt? Ja, jag tror att det har varit med sin ES5. Oj. Okay. Ja, precis. Ja, därför jag sa efter 2010. Ja. 2015. Ja. Jag tror det är det, Johan. Ett kortare sätt att skriva på. Men det är ingenting, det är ingenting som hindrar er att köra på det andra sättet. Det är precis samma sak. Och återigen, här ytterligare liksom, ett smörgåsbord med olika alternativ. Det är inget sätt som är mer rätt än det andra. Nej. Egentligen. Och vill man inte behöva hålla på och komma ihåg en speciell syntax för det där så kan jag ju tycka att den där är ju ändå ganska logiskt. Vi sätter våra egenskapsnamn. Kolon och sen vad ska egenskapen referera till? Jo, strängar eller funktioner. Det blir väldigt tydligt. Jag tycker den andra är mycket bättre för det blir enklare att förstå när vi kommer över till klar syntax. Så det är därför du gör. Ja. Så vi kanske kommer att se många sådana här exempel. Ja, vi är lite långt fram då. Men, ja, precis. Men alltså, jag tycker det är viktigt att ni får reda på att det är inte bara ett sätt att göra saker och ting på. Mm. När ni kommer att springa på massvis med kodexempel så kommer de vara skrivna på det ena, andra eller tredje eller fjärde och femte sättet. Mm. Men syftet är på något sätt att stoppa in en metod i ett objekt. Precis. Då går vi tillbaka till den där sliden då. Enda skillnaden här är att här la vi till en parameter också i form av text och skickar in och så. Men det kan vi förhoppningsvis lite sen innan så att det ska inte spela någon större roll. För att sammanfatta det, för det här har vi egentligen behandlat nu, allt det som står här, nämligen en metod, en egenskap som svärde är en funktion. Och skriver man på det viset som du föredrog så är det ju väldigt tydligt att det är på det viset. Ja. Och sen så kommer vi så småningom fram till att en metod kan läggas till ett objekt och initieras. Men man kan också göra det efter initieringen, vilket du börjar med att visa. Ja. Mm. Och sen så har vi det här, liksom, jag sa ju lite slarvigt här nu, att det är koden, eller objektet som kör koden, så att säga, som bestämmer vad this refererar till. Men ett mycket, mycket mer korrekt sätt att formulera det där är att under metodanropet, Lovelace says hi there, sägs Lovelace vara objektet metoden anropas för. Så sägs Lovelace vara objektet metoden anropas för, va? Och det är det här då, att this sätts att referera till objektet en metod anropas för. Så en metod anropas för ett objekt. Ja. Vi har ju ett objekt som innehåller lite dataegenskaper, den kan innehålla metoder. Och sen när en metod anropas, då anropas den ju för det objektet. Ja. Och det är this som refererar till det objektet då.
Och vill man göra det lätt för sig så säger man att vilket objekt det är som kör koden. Ja. Mm. Men jag får väl nästan försvinna. Nej, jag kan ta bort den. Ja, vi tar bort mig där. Så ser vi här längst ner där vad this är då under tiden som metoden sägs exekveras. För då refererar den nämligen till precis samma sak som Lovelace refererar till. Det vill säga det här objektet som innehåller då first name, last name och ses. Mm. Så det är inte konstigt än så. Nej. Men det här kan upplevas jättesvårt. Och jag menar, det finns de som har skrivit kilometervis med artiklar. Hur skriver jag kod i JavaScript för att undvika att använda this? Mm. Bara för att det är så jäkla svårt. Nej, det är inte svårt. Det gäller bara att lära sig det här. Mm. Så är det inte så himla svårt vad det här innebär egentligen. Och vi kommer ju återkomma till this flera gånger. För det kommer komma specialfall och annat här sen. Så småningom. Jag bara läser en fråga som jag försöker förstå. Korta svaret på det är väl nej, men... Nej, jag läser bortom det. Varför vill man göra så? Ja. Ja, jag vet inte om vi ska haka upp oss på det, men det kanske blir någon intressant diskussion utifrån det. Jag kan tänka mig lite, ja, nu ser ni kanske, ni ser som är slags i frågan här, men det kan ju, alltså jag har min funktion ses här, och det är mycket möjligt att jag har en annan funktion som heter helper, som också är en funktion som gör någonting, som returnerar en text på det här sättet till exempel. Då är det ingenting som hindrar mig från att använda i den här funktionen ses, så kan jag ju anropa med hjälp av this, så kan jag anropa min helper. Och här fick vi faktiskt upp IntelliSensen att fungera och visa då att vi har en helper-funktion. Så jag kan anropa helpen, ta hand om, det här är en funktion så vi kan skriva kod här, ta hand om texten här på något sätt, nu skriver jag på svenska också bara för kod. Ja, men, så absolut, med hjälp av this så kommer vi åt Lovelace-objektet och då kan vi göra vad vi vill på det Lovelace-objektet med hjälp av this där. Yep. Så det är inga konstigheter. Men vi slipper skriva Lovelace, vi skriver this istället. Jopp, men vi ramlar väl vidare på. Ja. Greppar man det som visas på den här bilden, då greppar man rätt så mycket faktiskt, tycker jag. Ja, för nu börjar det bli lite knepigt på riktigt kanske. Ja. Men jag tror det är viktigt, jag hade jättesvårt att lära mig det här. Det var ju en av de här sakerna jag sa att objekt, det minns jag hur svårt det var. Jag lärde mig det i Java med klasser och sådär också då. Mm. Men jag tror det viktiga är att rita i det här fallet och liksom bara försöka få en mental bild och tänka på den här typen av modeller, rita pilar på vad saker och ting är. Titta i debuggen, vad är det här? Vad refererar det här till? Aha, det är en pil dit. Men alltså innan vi fortsätter med våra äventyr med våra objekt så tror vi ska ta en paus. Ja, idag kan vi kosta på oss 15 minuter. Ja, det gör vi. Det gör vi. Tack, hej. Vi ska fortsätta prata om objekt och fasen, det är rätt mastigt faktiskt det som redan har hunnit gå igenom och det är oerhört viktigt att förstå de här sakerna för fortsättningen av kursen och kurserna som komma skall. Ja, så är det ju. Ja. Vi lägger ju grunden här på något sätt. Yep. Och många av er ju säkert tycker det är jättemycket nu. Ja. Och det är okej. Det är okej. Alltså, det här är ingenting liksom man läser på en eftermiddag. Och vi kan säga också att det här tar tid och det är därför som den här hela programmet är upplagt som det är, nämligen att man läser två kurser parallellt så att man har 10 veckor på sig att smälta saker och ting och fundera igenom det. Så att man kör liksom en kurs på helfart över 5 veckor för då blir det komprimerat som tusan. Och vissa saker måste få ta tid för att de ska mogna och det här är definitivt en sån sak. Så känner ni att ni inte hänger med på det här, det är lugnt. Och det är ju inte för någon i princip en tågräls där man bara tuffa på rakt fram och allting går bra hela tiden, utan hela grejen här kring att lära sig de här bitarna är att ni kommer att gå genom skogen fram och tillbaka. Ni kommer att uppleva att ni går i cirklar ett tag
Och så tänker ni att det är bara, jag är dum som inte förstår det här för jag går runt här. Men nej, utan det där är en del av processen och ni kommer antagligen inte fram till målet om ni inte har gått alla de här. Och gått och gjort fel och testat och gjort om och så kanske det känns som att man, nej nu får jag börja om helt och hållet. Men det är väl kanske en viktig sak också att man ska inte vara rädd för att börja testa och skriva lite kod och sådär va? Nej, nej. Man lär sig alltid, även om man gör fel. Ja, så är det. Och jag önskar jag skulle kunna säga då att, ja, och sen när ni har lärt er det här, då kommer ni att kunna allt för resten av ert liv och allt kommer bara att vara den där tågrälsen. Men så är det inte att jobba som utvecklare heller, utan allting är hela tiden, det handlar om problemlösning, att stånga huvudet i väggen. Så vi bara veta hur många gånger vi går ut i korridoren här och bara, nej men jag fattar inte detta, hur i tusan kan det här fungera? Och så kommer någon kollega in och säger, ja, man har tänkt på det här. Alltså det är så utveckling är. Ja, jag vet inte om det måste vara så, men det är min erfarenhet också. Ja. Att det definitivt är så. Ja, och det är det man lär sig uppskatta. Det är ju det som är kul. Det är därför vi går till jobbet, för att man får ta sig an nya problem hela tiden. Det är ju ändå få yrken där man har den möjligheten faktiskt. Vi får lära oss uppskatta den här fel eller de här problemen som vi stöter på. Ja, men nu ska vi prata om objekt. Ja, vi avslutar det här innan pausen och pratar om att man lägger till en metod till objekt. Det är ju snyggt och prydligt och liksom... Det lär väl fungera. Eller? Ja. Vad händer när vi skalar upp saker och ting? Ja, det är ju lätt. Det är ju bara att kopiera. Ja. För då hamnar vi väl i den här stuket där. Har vi också, förutom Ada Lovelace, så finns det en andra kvinnliga pionjär inom datavetenskapen som Grace Hopper och Margaret Hamilton. Hamilton känner jag inte till. Är det en av NASA? Ja, det är NASA. Ja. Hon var inblandad när de satte någon sån här liten pryd på månen, tror jag. Då. Ja. Men det är det får man nog lära sig, den filmen som kom för ett par år sedan. Ja, det kan man ju titta på i så fall. Ja. Men så här, okej. Har vi ett objekt, kan vi skapa två till, och visst kan vi göra det. Mm. Och det görs ju här också. Har vi liksom tre objekt som är exakt likadana förutom dataegenskaperna. Så är det ena objektet då, så är det Ada och Lovelace, det andra så är det Grace Hopper och det tredje så är Margaret och Hamilton. Men egenskapernas namn är exakt de samma. Ja, det enda som skiljer, om vi tittar nu sitter jag i vägen och du sitter i vägen och vi sitter. Men det där är ju det enda som skiljer de här. Oj vad det är svårt när det inte ens är det här. Namnen är det enda som skiljer. Resten runt omkring är ju exakt detsamma. Ja, jag menar prototypen är densamma. Det är objekt. Egenskaperna heter first name och last name. Och sen så har vi den här metoden som heter SAS. Och den ser likadan ut för alla tre objekten. Och kör vi den här koden då. Liksom och anropar metoden SAS för respektive objekt. Nu då, så kommer det att resultera till att just de här... metoderna anropas och de producerar ju samma sak så när som på first name som finns som en del, this.firstname som finns som en del då av return-satsen. Men är det här bra då? Vi ska inte upprepa oss själva, har du Nej, sagt. Nej, vi har ju till och med skrivit där och ett rött streck. Aha, det står ju. Upprepningen av kod är inte bra då, men alltså hur skulle man då kunna komma runt det här då, om man nu vill göra på det här viset. Det vill säga, jag vill ha ett lab... Gud, det är det här. Det blir åt fel håll. Ja. Lovelace, Hopper och en Hamilton-objekt. Jag menar, hur ska man göra det här då? För att man ska undvika en upprepning av kod. Skulle man kunna lista ut det på något sätt bara genom att titta på den här bilden här ovan då? Fundera på den lite. Då kan jag bara visa det här i koden då, hur det ser ut. Jag bara kopierade Lovelace och så bytte jag till Hopper och Grace Hopper i det där fallet. Och sen får du skriva ut vad de heter, Lovelace says och Hopper says, och då säger den ju sådär. Ja. Och nu blir det också mycket lättare att visa det här om jag sa här tidigare att vi använde this. Om jag hade skrivit Lovelace här. Sådär, Lovelace first name och Hopper first name. Så kommer ju det här fortfarande att fungera. Ada och Grace. Mm. Problemet är ju när man börjar kopiera nu. Men om jag skriver så här. Lovelace här nere. Och glömmer.
jag glömmer att, att byta det där namnet tillsammans som variabelnamnet och kör det där. Ja, då heter ju båda Ada helt plötsligt. För att när den här funktionen anropas, då tar den in Adas namn istället för Grace Hoppers och så vidare. Så att därav att det är bättre av viss. Men nu vill du alltså att vi ska slippa till och med... Att vi ska skriva ses-metoden två gånger. Precis, för det känns ju lite... Mm. Det här är ju en väldigt liten metod nu. Aha. Ofta så är de kanske 10, 15, 20 rader. Mm. Och då och återupprepar de så här känns ju inte helt rätt. Helt klart. Okej, så vi ska titta på den här bilden och hitta en idé nu då. Ja, man nu kan titta. Vad är det för någonting som finns i de här tre objektens prototyp? Jo, det är det som finns i objekt och dess egenskaper. Om man nu ser på metoden som heter toString där, så kan jag ju anropa den via Lovelace-referensen, Hopper-referensen eller Hamilton-referensen. Men då blir det ju en och samma metod som kommer att exekveras. Mm. Skulle man inte kunna göra likadant med ses? Det vill säga lyfta upp den i objekt. Ja. Det kanske man kan göra. Mm. Jag vet inte om det är så bra idé att göra det, men nej, det måste för väl den gå. Här, ja, det är både... Jag har inte ens provat. Nej, jag har inte heller provat. Men vad man får tänka på är ju att objekt, den är ju helt... Visst, i vårt program så ligger ju objekt till grund för alla våra objekt. Mm. Om vi sen bygger en webbkomponent som körs på en sida med massa andra komponenter, då kommer det här objektet att vara delat för alla komponenter på sidan från olika tillverkare och så vidare. Så att börja lägga saker där uppe är kanske ingen... Då kan det påverka massa annat. Ja. Om någon annan råkar ha gjort samma sak då. Ja. Okej, så det är bra idé men inte ändå. Nej, precis. Man kanske kan göra det på något annat sätt då. Nu ska jag måste testa om det funkar. Men nu ska Johan här prova lite. Jag blir lite nyfiken på vad han skriver här. Ja, då får ni väl se då. Jag kanske skriver något galet. Jag tänkte att jag gör så där. Den gnäller ju inte. Alltså att jag istället får lägga ses på Lovelace så lägger jag det på objekt istället. Det är frågan om det här kommer gå. Så tar jag bort dem därifrån. Så. Ja, function parentes var på radatorn. Där, ja. Och, ja just det, så ja. Vi kan ju se här om jag skriver. Nu är det ett rött streck lite grann under lasning, den sista egenskapen här på rad 24 till exempel. Men det är kodstandarden som gnäller om det. Så det ja, för jag har lagt till ett komma där. Och i vissa fall är det faktiskt, man kan till och med läsa litteratur där de rekommenderar att man alltid lägger på ett komma på sista raden. Det fanns en bugg i gamla Internet Explorer en gång i tiden som man kunde utnyttja, så att gör inte det, utan vi använder inte Internet Explorer ändå. Ja, jag bara ser om det här fungerar. Nej. Vad säger den då? Loveless says is not a function. Jag kunde nog inte krydda objekt på det sättet. Jag måste säkert... Nej, den är inte null. Den är null. Nej, om jag kan få dit det på något sätt. Ja, det finns en metod som heter set property. Varför är jag in i detta just nu? Ja, vi kan säga. Det här är live-kodning. Är det något sånt här då? Eller? Ska det vara en sträng? Ja, jag vet inte. Vi kan ju prova. Ja, det här object är... prototype tycker Dan att man ska skriva. Ja. Punktses är ju verkligen hackigt. Vi får se. Ni behöver inte bry er om vad jag gör nu egentligen. Utan jag ville bara testa. Ja, titta, det funkar. Ja, ja det är klart att det funkar så. Ja. Mm. Men det är ju ingen bra... Alltså, återigen, den där tjocka boken med JavaScript. Mm. Allt man kan göra, det är inte bara för att man kan göra, behöver inte vara bra. Och det här är inget bra sätt att göra det här på. Men nej, det fungerar ju. Alltså, tanken är intressant i alla fall. Nu blir det verkligen konstigt här. Men antagligen så har nu också den inbyggda math-funktionen fått en ses-metod. Eventuellt om inte den har någon form av... Ja, precis. Ja. Så när vi la till den här nu på objekt prototype. Till och med de inbyggda funktionerna här fick nu tag i den här metoden. Och jag kan antagligen skriva till och med console.ses. Mm. Ja, för att console är ett värde. Men de här har ju inte first name som egenskap, så det är därför det inte fungerar. Men det går att göra hemska grejer med JavaScript som man inte bör göra. Så att, gör inte så. Mm. Nej.
Vi måste göra på något annat sätt då. Ja. Mm. Då, vad är det? Då tar vi nästa bild. Jag har förberett. Oj, jag har till och med ritat där. Det var inte meningen. Vad händer? Nu kastar vi undantag också. Nu är vi långt fram. Nej. Jo, där. Jag vet inte, jag var ju där ritade innan. Så då. Ja, där har vi. Just det. Vi skapar oss någonting mitt emellan, ser det ut som här. Japp. Så vi kan ju skapa vår egen prototyp. Och i prototypen kan vi stoppa in allting det som är gemensamt för alla objekt som så att säga använder vårt objekt som prototyp. Så okej, vi lyfter upp Cess ifrån Lovelace, Hopper och Hamilton-objekten och placerar dem i vårt prototyp då. Och den innehåller i det här fallet bara Cess och ingenting annat. First name och last name, de egenskaperna ligger ju kvar på respektive objekt eftersom de har olika värden. De är ju unika för varje objekt, men det som är exakt densamma, det är just metoden Cess. Och i synnerhet om vi använder this då. Mm. Men här verkar det som då också att när vi sen skapar våra objekt så kan vi inte skapa dem som vanligt. För då skapas, när vi skapar objekt så som vi har gjort hittills, så skapas de utifrån objekt. Och vi vill ju inte... Ja. Så när vi använder en objektliteral, då blir objektet det nya vi skapar alltid. Prototypobjektet blir alltid objekt. Visst, vi kan jobba med en objektiteral och sen så kan vi peka om det här prototypobjektet senare, men det är ju bökigt att göra det. Utan istället så har du då, jag kommer inte heller ihåg när object.create kom, men med hjälp av object.create i alla fall så kan vi då tala om att vi vill skapa ett helt nytt objekt och sen det argumentet som vi skickar med, det är det som kommer bli rent kodmässigt här nu då. Så först så skapar vi vårt prototypobjekt. Och det här använder jag ju en objektliteral för att skapa. Ja. Och sen så inuti den här så lägger jag in de egenskaperna jag vill ha. Som metoden Cess. Med allt vad det innebär. Sen när jag vill ta och skapa en mitt Lovelace-objekt då. Då väljer jag inte att använda en objektliteral längre. Utan då jobbar vi med object.create. Och så skickar jag med en referens till mitt objekt här nu som ska utgöra prototypen. Och i det här fallet, för att det ska vara extra tydligt, så har jag valt att kalla den här Pioneer Prototype. Den kan heta precis vad som helst. Men jag tyckte det blev tydligt att göra på det här viset. Sen när jag väl har skapat det objektet, då kan jag ju ge den de här egenskaperna som den saknar. För Lovelace i det här fallet, efter object.create här nu då. Den refererar ju bara till ett objekt som är tomt men har sin prototyp då, som innehåller Cess. I övrigt så är den ju tom då. Så för att ge Lovelace-objektet så att säga first name och last name, då får jag använda den här punktnotationen first name och last name för att åstadkomma det här. Mm. Och så får jag upprepa det där 3 gånger såklart då för respektive objekt. Men object create kan jag då använda för att peka ut vilket objekt det är som jag vill använda mig av som prototyp. Mm. Och här kan man ju säga att det här är ju det moderna sättet att göra detta på. Men det finns massvis med andra sätt som man kan uppnå exakt samma resultat. Ja. Man kan sätta om de här prototyppekarna manuellt och gå in och påverka det. Men vi släpper hela den biten och så har vi här ett standardiserat sätt att göra detta på. Och någon nämnde arv tidigare och det är här vi kommer in på det här som kallas då prototypbaserat arv. Men jag misstänker att vi kommer att prata arv lite senare egentligen. Ja, det gör vi. Lite längre fram när vi börjar trilla in på klassyntaxen, för då kommer vi att titta på det här på ett lite annorlunda sätt och beskriva det, hur det ser ut. Men under huven kommer det fortfarande vara precis det som vi ser här. Ja. Så det här är en viktig kunskap att ha med sig framöver för att kunna förstå nya koncept som vi kommer att introducera. Mm. Eller nya, egentligen koncept paketerat på ett lite annorlunda sätt. Men jag stör mig fortfarande lite på det här. Jaha. Det är fortfarande som så att vi måste... Det här first name och last name är ju samma i alla. Men vi har ju fortfarande det här problemet, eller vi är tillbaka till ett problem vi introducerade tidigare, att jag kan råka stava fel till first name i mitten på någon. Jag kanske glömmer att sätta last name på Hamilton. Och, ja. Det känns som att det här är någon sorts mellansteg vi inte riktigt
framme. Nej, det är ju en viss form av upprepning av kod här som kan bli farlig då. Okej, nu har vi ett tillrättalagt exempel där vi bara har 3 objekt. Ponera att vi ska skapa 20 objekt då. Mm. Eller 1000 objekt. Men då är min första tanke, okej, men first name och last name, det ska ju också vara samma här. Alltså både Hopper och Lovelace och Hamilton har ju first name och last name. Ja. Kan jag inte lägga first name och last name på Pioneer Prototype då? Och då vinner du? Att då slipper jag ha dem flera gånger. Då har jag bara dem en gång där uppe. Och hur kommer du ge dem ett namn? Ett värde? Nej, då får jag ju skriva Lovelace.firstname lika med Ada. Och sen så skriver jag Hamilton.firstname lika med Margaret. Och sen så är ju ett problem här då. Och det är väl det du kommer till. Ja, du vinner ju ingenting på det. Nej, för det som händer då det är att... Ja, nu blev det inte så pedagogiskt som jag hade tänkt i mitt huvud som vanligt. Men man skulle kunna tänka sig då att man skriver över de här hela tiden. Ja, det kan man ju göra såklart. Ja, och jag kan väl säga som så att det är relativt ofta faktiskt som jag gör själv på det viset. Att jag i mitt prototypobjekt lägger in samtliga egenskaper även om jag inte vet deras värden. Eftersom då det är enkelt för mig att dokumentera saker och ting. Mm. Men det här är inte rätt sätt fortfarande. Att göra det här på, kan jag tycka. Ja. Dels av de här skälen som du har anfört, men sen så är det ju också här, det är ju väldigt repetitivt det här. Mm. Object create skriver 3 gånger och sen first name och last name, det skriver vi också respektive 3 gånger. Jag menar, det är ju som gjort för att vi kommer att göra ett misstag, förr eller senare. Och jag menar, det här med att skapa objekt, enskilda, enstaka objekt, det är klockrent. Så att göra det kan jag ju tycka genom att använda en objektliteral då. Mm. Men så fort som vi har något behov av att skapa flera objekt, då hamnar vi till slut på något sätt kanske i någon bekymmer som det här orsaka. Det är ju ganska charmigt sätt att skapa på. Så här. Mm. Jag tänker att alltså, om man ska dra någon form av... Om man handtillverkar knivar. Ja, det är farligt. Ja, men då tänker jag att då gör man så här. Då jobbar man tar en kniv och så täljer man den och man fixar till den. Och sen så tar man en ny kniv. Och det skärmiga där är ju att det är lite skärmigt om de blir lite olika. Mm. Alltså att de inte ser likadana ut. Mm. Det är ju en ganska jobbig process, en kostsam process. Mm. Ja, och... Framförallt så kanske man har krav från kunderna att det ska vara exakt likadana knivar. Och då börjar det bli lite svettigt för då måste man liksom mäta och hålla på. Så att det vore ju trevligt om någon gång under industrialiseringen uppfann ett koncept som vi skulle kunna använda. Ja, det finns ju knivfabriker säkert. Ja, precis. Fabriker. Var det du ville säga? Ja, för jag tänkte vi kommer nog fram till en fabrik. Alltså, på samma sätt här. Vill vi inte handskapa de här knivarna, men då skickar vi till en fabrik en ritning och sen så låter vi fabriken tillverka alla knivar på exakt samma sätt. Yep. För då blir de ju lika, då blir det inte några, det kan bli misstag i alla fall såklart, alltså, men inte i den här världen, för här är det bara 1 och 0. Mm. Så har vi talat om att det ska se ut på ett specifikt sätt, så då kommer det att se ut på det viset. Och det är precis just det som man använder faktiskt där, alltså en funktion då, som har till uppgift att tillverka ett objekt till oss och returnera sedan en referens till det här objektet. Mm. Och det här är till och med så himla vanligt att man vill göra, så det här är faktiskt någonting som kallas ett designmönster, design pattern. Och det här designmönstret heter just factory. Och designmönster kommer vi att stöta på i många kurser och det är ett vanligt koncept inom datavetenskap. Alltså att vi ställs inför ett problem och det här problemet har en väldigt, väldigt bra lösning. Då kallar man den här lösningen för ett designmönster. Och sen så kan flera använda sig av den här lösningen i andra sammanhang. Och just det här designmönstret då, oavsett om det är JavaScript eller vilket språk, när man kallar det här designmönstret för factory pattern eller factory. Ja. Och när man ska använda det, är väl det som får stå uppe vid rubriken, lite grottar vid sidan om. Literal for one, factory for many. Ja, precis som jag var inne på med min kniv. Att, enstaka, då behöver vi inte bry oss om att skapa en fabrik. Det är till och med bara mer kostsamt. Men så fort vi ska göra flera av någonting. Så det som är förändrat då från föregående bild här, det är ju det som är färgkodat så att säga här. Medan det som är oförändrat är det som vi har lite grå program eller kod här. Så en metod, create pioneer, helt enkelt. Vi skickar in
två argument här, så vi behöver två parametrar, ett för förnamnet och ett för efternamnet. Och sen här inuti en gång så står det då skrivet object.create. Mm. Och sen så vilken objekt det är då som ska vara prototypen här nu då. Och sen därefter så initierar vi det här objektet via egenskaperna first name och last name med hjälp av punktnotor. Och man kan göra det på lite andra sätt också. Mm. Men det här är det enklaste sättet som man kan göra på. Och sen så avslutas hela den här create pioneer då med att den returnerar själva referensen till det här objektet som vi precis har skapat. Varför är det viktigt då att Const Pioneer Prototype som ligger överst där nu ligger utanför den här Create Pioneer-funktionen? Det kan vara lockande liksom, kanske att stoppa in den där också. Just det. Och det är ju helt enkelt som så att stoppar man in den här funktionen körs ju flera gånger. Mm. Det är inte som så att det kommer att finnas många Const Pioneer Prototypes. Men den kommer att... jo, det kommer det visst att göra. I det här fallet så kommer det... Jag tänkte på ett annat fall. I det här fallet så kommer vi då få en prototyp för varje objekt. Så att Hamilton har sin egen prototyp, Hopper sin egen och Lovelace. Och sen pekar de upp på objekt. Men och då har vi inte vunnit någonting. Nej. Men i det här fallet så ligger ju Pioneer Prototype utanför Create Pioneer. Mm. Då finns det bara ett enda gemensamt prototypobjekt. Och det är precis så vi vill ha det. Så att samtliga objekt som vi får ifrån Create Pioneer har och delar samma prototypobjekt. Mm. Och här att du har döpt parametrarna till F-name och L-name. De skulle kunna heta first-name och last-name. Det skulle fungera i det här fallet. Men nu gjorde tydlighetens skull. Jag vill inte ha den diskussionen. Nej, så därför gjorde jag faktiskt så. Ja. Skulle jag ha skrivit den här koden för mig själv, då hade mina parametrar hetat first-name och last-name. Mm. Jag vet inte ens om jag ska säga detta nu. För det här var bara en tanke som slog mig nu. Det får det bli som jag hade diskuterat det här i korridoren med dig efteråt. Mm. Men då kan vi göra det in show istället. När man tittar på JavaScript rent allmänt nu så är det ganska vanligt att istället för att skicka in parametrar, namngivna parametrar på det sättet, alltså first name, last name och så vidare till en funktion, så är det väldigt, ett vanligt designmönster är att istället skicka in ett objekt, en objektliteral med de egenskaper som ska användas inuti en funktion. I det här fallet att vi hade skapat oss en, istället för att skicka in Ada som sträng och Lovelace som en sträng, så hade vi skapat ett objekt med first name, Ada, last name, Lovelace och skickat in det till det här objektet. Vad säger du om det i det här fallet? Det blir väldigt mycket kaka på kaka här, men... Jag ska bara säga så här. Det blir ju inga nackdelar att göra det. Nej. Däremot så öppnar det ju för andra fördelar som jag ser det. Eftersom det blir enklare tror jag liksom att i framtiden gå tillbaka till den här funktionen och liksom komplettera den med ytterligare utan att behöva liksom utöka antalet parametrar. Mm. Så det är ju den aspekten som måste bli enklare. Och det måste finnas en orsak till att det har blivit vanligare och vanligare och vanligare också att göra på det viset. För vi kan ju direkt, om vi börjar fundera på det här med Pioneer, ni så att jag lade ju till birth year. Mm. Då kommer vi att ha ytterligare en parameter. Vi har first name, last name, birth year. Mm. Och efter det så kanske vi ska ha adress, födelseort, verksamhetsområden. Helt plötsligt så kommer den här parameterlistan i Factory att innehålla 20 parametrar. Ja. Och istället då skicka in ett objekt så slipper vi det. Det är kanske lite överkurs just nu, men vi kommer nog börja titta på det mer och mer här ju längre fram vi kommer. Ja. En lång väg egentligen bara för att få bort den här funktionen då från att finnas i varje sådant här objekt. Men vi måste ju också komma ihåg att det här är ju ett tillrättalagt exempel för att få plats på de här slidesen. Och när vi börjar bygga större komponenter och andra saker här framöver så kommer de här funktionerna också bli större. Vi måste hela tiden ha det i baktanke då när vi övar. Och det kan man säga, sen när vi kommer längre in här i kursen och i kommande kurser, då kan det vara bra de här grejerna att falla tillbaka på, även om vi inte liksom kanske kommer att skriva exakt på det här sättet, så är det det här som ändå på något sätt händer och sker så att säga, när JavaScript exekveras. Ja. Så Pioneer Prototype är använt som template för Pioneer, ja, så kan vi säga.
Men i JavaScript kallar vi det inte template, utan då kallar vi det för prototype. Ja. Och det blir ganska logiskt att kalla, alltså, att just att det kallas en prototyp. Den används ju som en, alltså, vi skapar vår prototyp och sen så skapar vi objekt utifrån vår prototyp. Ja. Sen. Med prototypen som grund, så det kanske blir mer logiskt. Ja, det gör man ju med en template också. Jag vet inte egentligen vad som skiljer en mall och en prototyp. Mm. Så jag menar, den här kedjan kan ju bli väldigt lång. Eller hur? Ja. Jag menar, nu har vi ju bara liksom Lovelace här, sen Pioneer Prototype, sen kommer vi till Hobbit. Men det kan ju vara en väldig massa prototyper däremellan egentligen. Ja, ja. Mm. Ja, och det kan vara många egenskaper, och vi kan ju lägga till och ta bort egenskaper, har vi också till och med tittat här på underlagen. Så det är kanske en relevant fråga när vi väl sitter här mot objekt. Vilka egenskaper finns det? Ja. Men händelse så har jag förberett en slide på det där. Så vilka egenskaper har ett objekt? Och här finns det två sätt att göra det på. Ja, minst. Jag vet faktiskt ingen. Ja, men for in kan man använda sig av. Väldigt speciell for loop som enbart man använder sig av för att undersöka exakt vilka egenskaper som ett objekt har. Så for const key. Och key kommer innehålla namnet på egenskapen då, in Lovelace. Det vill säga, vi frågar Lovelace-objektet, vilka egenskaper har du? Och då plockar den alla egenskaper som finns, fast inte de som finns i objekt. Mm. Som tur är, jag höll på att säga. Så jag menar, frågar vi här nu då Lovelace-objektet, där, vilka egenskaper som den har, så är det ju, ja, om du tar bort mig här nu då, så vi kan se bilden. Ja, du är i vägen för den. Ja. Då ser vi då att Lovelace har ju last name och så first name, och sen så Pioneer Prototype har ju ses. Så med hjälp av for in så borde vi få ut en lista då med last name, first name och ses. Mm. Och det får vi också då som outputen visar här då. Vilken ordning får vi det där? Jag vet inte om det är någon speciell ordning. Men uppenbarligen så, alltså, jag har ju skrivit de här precis i den ordningen som de, alltså i programkoden. Så är de ju skapade i den ordningen som de står här, och då kommer de väl kanske ut i den ordningen, eller? Ja, jag har för mig att det var en av de här sakerna som var problem med for in, att den aldrig garanterade ordningen på saker och ting. Att det finns ett sånt problem. Jag är ganska övertygad om det i alla fall. Nej, alltså i botten på något sätt så är ju det här ett dictionary som man kallar det, och i dictionary så är ju aldrig ordningen garanterat på samma sätt som den är i en array. Nej, precis. Till exempel. Så det kan mycket väl vara så. Men av en händelse blev det i alla fall den här ordningen när jag körde det här som first name, last name och ses då. Och den här for in, den har väl funnits med ända sedan JavaScript kom, misstänker jag. Oh ja, det tror jag. Och så finns det metoder då som vi kan jobba med här i objekt, som ni ser här, den som står under constructor där, närmast toppen nästan, där, has own property. Med hjälp av den metoden kan man fråga ett objekt, är det här din egna egenskap? Så man skulle kunna lägga till en if-sats i den här for-loopen här och kontrollera så att är det här en egen egenskap, okej, då skriver jag ut den, inte annars. Och i så fall så skulle ses ha strippats bort. Ja. Och det här, när det här blir aktuellt att göra, det är ju ofta kanske att vi får in data ifrån ett, vi hämtar in data externt ifrån, och så vill vi göra någonting med all den här data kanske, då kanske vi behöver ta reda på vad det finns till exempel för egenskaper. Det är inte säkert vi vet det på förhand. Och det kan vara som så att de här objekten vi får in har, vi sa tidigare att man kan ju lägga till first name. Det kanske var som så att hälften av de här objekten saknade last name, då kanske man vill göra någonting och sådär med det. Så det finns fall då man vill göra de här sakerna. Men ofta i alla fall, hur som helst, när man frågar ett objekt vilka egenskaper det är, så vill man ha reda på de egna egenskaperna så att säga. Och då finns det ett modernare sätt att göra det här på, och det är object keys. Om man hjälper av object keys, den metoden, så får vi tillbaka en array som innehåller strängar då med egenskapernas namn. Mm. Så i det här fallet när man anropar object keys då, här object keys, och sen skickar med en referens då till det här objektet, då får vi bara tillbaka just first name och last name och ingenting annat. Och då får vi alltså nycklarna, inte värdena.
Utan med hjälp av objekt keys så kan vi få reda på nycklarna. Sen finns det values också, då får jag en array med värden. Mm. Och då använder jag mig av en annan typ av for loop här. En for off loop som man använder sig av då. Den är ekvivalent med egentligen med en vanlig for loop med index. Men jag vill inte jobba med index, jag tänkte att jag skulle passa på att visa den här. För då har jag min samling här, min array. Som jag får tillbaka objekt keys här. Och sen så för varje element i arrayen så kommer key att få ett värde då. Så i det här fallet då så kommer object keys att ge tillbaka en array som innehåller två element. Vars det första elementets värde kommer att vara first name och det andra kommer att vara last name. I alla fall när jag körde det här. Mm. Och det här skulle du då skulle du lätt kunna skriva om detta med en vanlig for loop där du har object keys.length för att få ta reda på vad stoppvillkoret är. Ja. Ja. Så vi kan alltid alltså fråga ett objekt vilka egenskaper som finns. Vi kan få ut listor fram och tillbaka. Och det här är ganska intressant då nu, om man nu vill använda sig av ett objekt för att skapa ett dictionary. Som kanske kan vara intressant om man vill skapa histogram och annat sånt där. Mm. Mm. Det får vi se när vi ska köra något sånt exempel. Impatient avråd från forin. Ja, det skulle jag vilja säga att det är object keys är väldigt mycket smidigare och enklare att använda. Ja. Mm. Bara för att då får vi alltid garanterat just de här de egna egenskaperna. Då bryr oss inte om och titta vidare på prototypen och bakåt. Men det här är också en sån här, alltså om jag sitter, det här gör inte jag varje dag. Nej. Och när jag gör det, då det är inte så att jag bara sätter det rakt upp och ner. Då brukar jag googla. Ja. Du kanske har bättre minne. Men jag har inte det. Så, kanske. Ja. Så då får jag... Nej, men det, så det är intressant. Alltså, det är så att veta att man kan. Ja, det är som vanligt. Ja, precis. Ja. Det är det som är grejen. Man kan ju veta att man kan. Och sen så när man vet att man kan göra saker, då gäller det bara liksom att hur gör man det då? Mm. Så jag menar okej, nu har jag visat keys här för nycklarna, då kanske man kan, okej, finns det för nycklar så borde det finnas för värden. Mm. Och så får man väl leta reda på att den heter object values då. Precis. Mm. Men typiskt om vi skulle ha en fråga på det här på något online quiz, då skulle det kunna dyka upp där och så kanske vi frågar lite vad gör det här eller vad händer här. Alltså, man bör kunna tyda koden i alla fall. Ja.